basically is the build out of preset. What we are building. Hello. Så det er i morgen i stedet for... Vad är det i lampen? Vad kostar steken per kilo? 329. Okej. Okay. Det finns lite framdel på det också om du vill ha. För 229. Det är om steken. Det är för...